Så länge intuitionen säger ja och håret står upp på armarna, då ska man slå till. Om man under de 5 minuterna sätter sig i någon form av point of no return, så blir det för sent att ångra sig. De orden hörde jag Per Hultknecht säga för första gången för snart 2 år sedan. Men vid det ögonblicket trodde jag aldrig att det skulle förändras så stora delar av mitt liv. Det jag ska tala om här idag är en väg man kan gå för att förverkliga sin egen dröm. Jag vill berätta min resa, hur jag har kommit hit jag är idag. Hur man går från ord till handling. Men framförallt hur man med relativt enkla medel når stort internationellt. Här ska jag dela med mig av några av mina bästa tips hur man kan kombinera den digitala e-handeln tillsammans med bra digitala strategier för att nå ut. Mitt namn är Alexandra och vid sidan av mina studier så driver jag även mitt företag Alequi. Där är idag försäljning över hela Europa och viss del även USA och når ungefär 150 000 personer i veckan, helt baserat genom sociala medier. Allt började en vårdag för ungefär 1,5 år sedan. Jag hade precis kommit hem från Paris där jag levt en väldigt kreativ modemiljö i 4 års tid. Så jag kom hem, var starkt beslutsam om att jag ville starta eget företag. Så det föll sig ganska naturligt att gå till min absolut största passion och landade inom ridsporten. Där jag även kunde kombinera det jag fått med mig från Paris. Detta resulterade i Alequi. Från ord till handling så gick det under loppet av en eftermiddag. Inte riktigt som 5 minuter som Per Hultknecht sa, men fort gick det verkligen. Jag saknade från början helt programmeringsbakgrund, men upptäckte snabbt fördelarna med WordPress och imponeras fortfarande av hur man med väldigt enkla medel kan få ut en väldigt kraftfull hemsida. Så att jag fick ganska snabbt upp en flerspråkig hemsida och det gick till och med så pass bra att jag uppmärksammades av UX Themes internationellt, vilket känns fantastiskt kul. Och troligtvis var det även där mitt stora intresse för programmering började på riktigt. Men för att gå tillbaka till Alequi, jag hade precis startat en otroligt spännande resa. Att utifrån sina tankar få det på papper och sen så få slutligen hålla en fysisk produkt i handen kändes helt fantastiskt. Men det var faktiskt inte förrän alla produkterna var på plats, hemsidan var uppe, som resan faktiskt kunde börja på riktigt. Det var nu det var dags för mig att förmedla samma känsla som jag haft inom mig under så pass lång tid till de andra. Kraften i sociala medier är enorm, samtidigt som konkurrensen är precis lika hög. Behovet av antalet ridsportsprodukter är också ganska starkt reglerat. Vi är en väldigt konservativ bransch. Vi är väldigt hårt utsatta av tävlingsreglementet samt att det är otroligt många aktörer på marknaden. Så konkurrensen är minst sagt stenhård. Men det som skiljer de företag som lyckas och de som inte lyckas lika bra är hur pass väl man lyckas ladda själva varumärket. Det gäller att skapa en efterfråga runt själva varumärket om det är så att man kommer med liknande produkter. Men det som skiljer det vi ser som traditionell marknadsföring och marknadsföring i sociala medier är att vi numera är inne på kundens villkor. Det är kunden som har makten och vi som företag måste då tillföra något form av värde för att de ska finna intresse av att ha aktivt välja att söka att ha oss i sitt flöde. Kunden är idag otroligt medveten också. Vet precis vilka produkter de vill köpa, vilka produkter som finns som jag som företag har samt vilka konkurrenter som finns på marknaden. Så att för att skapa den här efterfrågan så måste man måste skapa den här efterfrågan och det gör man genom att skapa den här unika dynamiken samt väldigt tät kontakt med kunden. Den klassiska 80-20-principen står för att 80% av allt som marknadsförs genom sociala medier ska vara värdeskapande på något sätt. Samtidigt som 20% är det vi mer klassar som direktförsäljning. Jag anser dock att vi ska satsa på 100% värdeskapande material. Då sociala medier faktiskt inte är en försäljningskanal utan faktiskt bara enbart för att skapa värde. Det vi ser här är faktiskt bilder som jag har fått från en kund. Och det är typiskt, jag använder mig väldigt mycket av kundgenererat material. Eller customer generated marketing som det heter. Så hon har faktiskt köpt de här pannbanden som vi ser här. Och sen så har hon valt att fota sin häst och så skickat över. Och det är otroligt effektivt för att skapa just den här känslan runt varumärket. Att företaget blir som en profil som de söker istället för att man får det klassiska synsättet på ett företag och en kund.
Men det som ändå förvånar mig är att det inte alltid är denna typen av eleganta material som går absolut bäst. Sanningen är att vardagsbilder nästan många gånger går dubbelt så bra, får dubbelt så många likes och dubbelt så hög interaktion. Och detta beror på, enligt mina teorier, att man minskar gapet mellan vad vi ser i sociala medier samt vad det är för någonting som kunden har som sin verklighet. Genom att minska det gapet så kan man öka igenkänningsfaktorn istället för att den klassiska bilden när man publicerar material i sociala medier som är någon form av vision som ligger långt bort ifrån dem. Men det är naturligtvis en väldigt skör balansgång, så det gäller att känna sina kunder väldigt väl och veta var man har dem. Samtidigt har vi aldrig haft bättre förutsättningar för att kunna göra just det. Slutligen vill jag säga, spelreglerna har ändrats. Stora och små företag konkurrerar numera på samma plan. Det är möjligt att enkelt nå global publik samtidigt som man får en väldigt personlig kontakt med företagen. Så att lyckas med de digitala strategierna var min absolut största framgångsfaktor. Så med detta vill jag betona att med hjälp av webbaserad försäljning och korrekta digitala strategier så kan man bli väldigt konkurrenskraftig mot de stora företagen. Och detta var någonting som inte var möjligt för några år sedan. Tack! Tack så mycket. Har vi några frågor? Ja, det har vi. Då tar vi nummer ett. Hello, tack så mycket. Jättebra. Skulle jag fråga, vad var framgångsfaktorerna på sociala medier? Att man minskar gapet mellan företag och kund. Att man på något sätt får den här kontakten däremellan. Att det blir inte ett företag som de följer under en längre tid, utan det mer blir som en profil, att man kan engagera dem, skulle jag vilja säga. Tvåvägskommunikation. Ja, precis. Någon mer fråga? Ja, det är samma mic här. Tack för föreläsningen. Väldigt intressant. Mer konkret som företag, hur ofta ska man posta? Alltså, kan man posta för mycket? Eller finns det någon balans? Hur tänker man? Jag skulle vilja påstå att det skiljer sig väldigt mycket om det är så att man går in i Facebook eller Instagram. Vad man har för geografisk spridning på personerna, vad man har för ålder och vilka personer som man attraherar. Jag har väl 15 års skillnad mellan de grupperna. Så på Facebook skulle jag vilja säga att man drar ner på intensiteten max en om dagen för att det ska få tid. Instagram kan man med fördel lägga ut lite oftare. För det går lite snabbare där på ett annat sätt vad Facebook gör. På Facebook så har man också en sån grej att har du en väldigt stor geografisk spridning så kan du behöva portionera ut beroende på var de ligger i olika tidszoner och sånt. Men det... Precis. Det ligger utanför en 10-minuters presentation. Tanke på det här. Vad är liksom, när blir det för sällan? Det krävs viss kontinuitet. Jag tror att det absolut bästa är att man är regelbunden. Att man bestämmer hur pass regelbundet man ska ha det här så att de förväntar sig så att man inte överöser ända och sen så backar tillbaka helt. Men alltså mellan 3 och 7 poster om dagen, eller i veckan på Facebook och sen ungefär en om dagen på Instagram skulle jag vilja säga. Intressant. Nu har jag en till fråga om inte någon annan vill. Du sa att mer personliga bilder fungerade bättre. Kan du så här utveckla lite kring det? Ofta så använder jag väldigt mycket kundgenererat material. Det har till och med gått så pass långt att kunderna ibland skriver till mig i förväg. Frågar, okej, men om jag köper den här produkten, fota min häst, kan du lägga ut det på sociala medier? Så det blir omvänt. Perfekt för som företag att få gratis bilder som faktiskt uppskattas. Samtidigt som man tar bort de här murarna för det ouppnåeliga som jag tror är en tendens till att företag ofta lägger sig till. Framförallt inom detaljhandeln och den delen så är det väldigt mycket sånt. Jag tror absolut det. Att jag får hög interaktion för att man får dynamiken att alltid svara och sådana saker. Så att det... Ja, jättefint. Då tackar vi så mycket Alexandra Lundegård. Ja. Ja.